vara svenskt efter nästa åkare också, för det är ju på ett sätt. Vi har ju nämligen Emma Eicher som då har valt att tävla för Tyskland, men född och uppvuxen i Sundsvall, denna stora åktalang, en jättetalang faktiskt är hon, eftersom hon behärskar flera discipliner på ett riktigt, riktigt bra sätt. Delar har hon att gå på. Ja, håller jämnt med Moa. Ja, tappar 200 delar där och drygar ut sin ledning till 38 nu. Emma Eicher som stod över i storslalomen för att koncentrera sig på den här tävlingen. 1200 delar, ja då blir det en fight här. Ja, då vill det till en riktigt bra avslutning. Och är sen. 1800 delar fortsatt. Boström Müssener i ledningen. Vi har sagt det förut, men det tål att upprepas. Hon har alltså en tysk pappa som gör det möjligt för henne med två pass att tävla för Tyskland. Men ville ha de bästa förutsättningarna att kunna utvecklas, och det menar hon att de finns i Alperna. Ja, nej, det har hon säkert gjort en rätt bedömning för henne själv. När hon kör fyra discipliner och har den möjligheten att träna i Alperna, så är det säkert ett bra val för henne.